han har varit hållit tron högt i de här matcherna. Så Daniel, vad tänker man inför de här matcherna? Framförallt så är det jätteroliga matcher att spela, så att framförallt kul. Och du har trott på det. Både i första matchen då sa du vi kommer tillbaka 1-4 till kvittering. Ja. Ni förlorade då, och senast då sa du vi kommer tillbaka, och då vände ni och vann. Ja, och förhoppningsvis idag kanske vi leder inför tredje då och kan stänga tätt. Men det är en rolig match och hoppas att vi är på från start. Just det där då, hur startar man en sån här match för att få med sig er del av publiken? Får det att bli rätt intensitet, för ni ville ha det lite grinigt i förra matchen? Nej, men det låter klyschigt, men alltså börja simpelt. Du behöver inte krångla så mycket liksom. Försöka få långt snurr på dem i anfallszon och sen flytta pucken mycket tror jag är en fördel på dem här, så att då kommer det bli en bra. Tjänar ni på om det blir lite mer känsligare än vad det var i de första två matcherna? Ja, men det tror jag faktiskt. Det tror jag. Och vi har pratat om det att komma ut fysiskt och försöka använda våra kroppar och vara där och grisa lite. Stort tack! Tack! Då gör vi klart. Folkstrand Enrot heter domarna som ska försöka hålla den här tillställningen någorlunda inom ramarna. Trygge vinner första räkningen. Djurgården har ju lyft fram hur många juniorer som helst den här säsongen. Tänker på Ögren, Östlund, Läckermäki, den typen av spelare. Här kommer möjligheten och målet! Plötsligt så sitter en passning, hör och häpna, och det utnyttjar Fredrik Forsberg. Han gör sitt fjärde mål för säsongen och öppnar målskyttet i det här derbyt. Lillis ramlar av ingenting där. Marklund söker Blad, hittar till slutet Blad i Nybäcks Blad, och det är 1-1. Dålig vinkel, men han får upp den rätt upp i taket. Marklund, backen som hade den där möjligheten i första perioden, och fick han inte alls till något avslut. Nu söker han passning istället. Det var väl först och främst ämnat för Rickard Gynge. Han får ingen träff på den, men Sio Nybäck får det och gör sitt 12:e mål för säsongen. Killing. Han kliver på, tar till skottet, sätter passningen istället, och Delius hittar rätt och 2-1. Kalle Odelius, som hade en assist till 1-0-målet ifrån Fredrik Forsberg, nu gör han målet själv. Flod blir överspelad, Victor Nilsson istället, men han går omkull, får inget med sig, kommer den till avslut! Han lyckas trycka sig hela vägen in på mål, och det är 3-1 för Djurgården. Det kändes som att den situationen rann ut, ja, inte i sanden men väl på isen, när han gick omkull i mittzon. Domaren var tydlig med att det inte var en tal om någon utvisning. Han kom på benen igen, hittar farten och tar sig hela vägen till mål. Pucken upp mot Elliot, och framför mål finns Forsberg. Det är genomspelet ifrån Forsberg! Berglund gör mål! Ja, det går inte av för hacken den passningen. Vi har lagat en hel del på passningskvaliteten i den här matchen. Men det är genomspelet. Från Forsberg till Berglund betyder 4-1. Den passningen är farlig och svår ifrån Flod, men den går fram. Det gäller att vara med ner och sätta press också, så vi Lindbom. Gera mål också, gera mål också! Ja! Med 4-1, då kan man väl chansa. Det är precis det Carl Lindbom gör. Han inledde den här dagen med att ta emot guldgallret som årets junior i Hockeyallsvenskan. Och han kröner den med att göra ett 5-1-mål med sin målvaktsklubba. Han är en dröm för alla målvakter att få göra detta. Slutsignalen ljuder i Globen för sista gången den här säsongen, i grundserien i alla fall. Som händer i slutspelet vet vi ingenting om än så länge, men det är Djurgården alltså som firar 5-1-segern, och framförallt så firar man ju sin målvakt.